ikväll handlar det om det här. När jag ser en hamburgare så tänker jag, vad gott. Men när Moderata ungdomsförbundet ser en hamburgare, då tänker de, frihet. När Ung Vänster ser en hamburgare, då tänker de, hot. Bara vi, unga frågor i Hässelby, styr upp den här jävla debatten. Och tog reda på vad en hamburgare egentligen symboliserar. Ja, men koncentrera dig på ljuden så fixar jag det här. Pop, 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 pop. Ska jag bara säga pop, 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 typ, så. Lugn. Pop, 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 pop. Pop, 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 pop. Pop, pop. Nej, men vänta lite, vänta. Är du helt jävla dum i huvudet, eller? Ja, men du kan ju för fan inte komma in och förstöra intervjun mitt i. Vi försöker faktiskt fixa någonting här. Helvete. Kan du filma hit? Speciellt så handlar det om en fri marknad, definitivt. Och det tillhör ju en fri och öppen demokrati. Just att vi är vana i västvärlden där vi har ett väldigt bra utvecklat arv. Okej. Vi ser att det handlar om att skapa en säker miljö. Vi kan ta Skärholmen som exempel. Där finns 6 McDonalds. Är det ett säkert område? Jag känner inte till just där hur det ser ut i Skärholmen. Däremot har jag fått invändningarna. Ja, hur ser det ut på Vasagatan och så vidare. Självklart finns det ställen där miljön inte har blivit bättre. Men jag tror inte att det är på grund av McDonalds som miljön. Blatt nattöppet McDonalds då alltså. Ja, det vore naturligtvis det mest ultimata. Har du varit på ett nattöppet McDonalds? Ja, många gånger. Ja, och vad fick du för bild av nattöppna McDonalds? Ja, jag fick en bild att jag får en service. Jag får handla mat som jag vill. Vilken tid på dygnet som jag vill. Jag får en bild av... Tycker inte att det är bråkigt? Ja, det finns säkerligen bråk som jag säger. Men jag tror inte att det beror på att McDonalds är där. Det vore värre om jag skulle gå dit och det vore helt mörkt om nätterna. Vänta lite, vänta lite. Fattar väl för fan... Jag kan inte stå och spotta när vi försöker göra en intervju här. Ja, ursäkta. Ja, fortsätt. Vi klipper in där. Ja. Kör. Jag vet inte vart jag var. Ja, nattöppna McDonalds. Vad du får för bild av dem? Även om man kan säga att det finns säkerligen bråk och så vidare, oroligheter på till exempel McDonalds i Vasagatan, så är det ju inte på grund av McDonalds som bråken är där. Det vore snarare värre om McDonalds inte vore där. Att säkerheten i ett område har inte med McDonalds att göra, det är därför det är så konstigt att man driver McDonalds i Hornstull. Alltså säkerheten i Hornstull har ju med andra saker att göra. Det har med att ungdomar måste ha något vettigt att göra på kvällarna. Och det är inte vettigt att hänga på McDonalds på kvällarna. Det fattar väl liksom vem som helst. Alltså McDonalds i Hornstull kommer inte skärpa säkerheten. Precis. Alltså det finns 6 McDonalds i Skärholmen. Det är väl uppenbart att säkerhet och McDonalds överhuvudtaget inte har med varandra att göra. Ja, vad tycker de riktiga moderaterna om det? Det fixar jag så. Ja. Ja, det är frågan jag ska svara. Exakt. Ja. Om du ställer om frågan då. Vad tycker de riktiga moderaterna om där? Jag har faktiskt inte frågat dem. Jag är alldeles övertygad om att de tycker att det är en bra kampanj. Eller som jag måste faktiskt ta och bege mig så att vi får avsluta. Vad var ditt namn? Fredrik heter jag. Fredrik efternamn. Jönsson. Jönsson. Är det bra? Kom ihåg. I de blindas land är den enögde kung. Var ni än befinner er, god natt. Du är dum i huvudet.